2014 gav jag mitt liv till Jesus. Och jag levde heligt och lydde Jesus i allting som han sa till mig. Jag spred ordet till alla han sa. Jag gick tillbaka till exempel till komvux. Och jag kommer ihåg att jag ställde mig utanför mitt klassrum på 20 pers eller någonting. Och bara när det var rast och fråga om alla ville ha ett traktat. Jag såg till att inte missa någon. Jag stod även i korridoren och läraren sa till mig en gång där och sa att jag inte fick göra det mer. Jag gjorde det ändå. Och hon ringde ett argt samtal och sa att jag var tvungen att sluta. Och skulle få göra det hemifrån skolan om jag fortsatte. Jag gick ut och evangeliserade. Jag svor inte på liksom ett eller två år tror jag inte jag svor. Kanske någon gång råkade jag svära max en gång eller någonting på ett eller två år. Jag levde heligt. Aldrig någon porrfilm eller någon otukt eller någonting sånt. Jag drack ingen alkohol. Jag var nykterist. Inga tabletter. Ingenting. Jag spelade inte våldsamma tv-spel. Jag såg inte ens på våldsamma filmer som jag förstår nu idag att det går att se vissa sådana. Men jag var ny i min tro. Det går inte att spela våldsamma spel. För då är man en mördare i sitt hjärta när man gör det själv. Men att se på till exempel en film som innehåller våldsamma film senare är inget fel. Men jag gick lite all in där. Jag var inte säker. Men jag levde heligt och det står i Bibeln att man kan slippa att falla. Och jag föll inte. Jag var så noga och inte synda. Ett exempel var när jag, kommer jag ihåg, skulle iväg två hållplatser. Det skulle tagit en kvart tror jag. Jag gjorde det. En kvart eller någonting att gå. Och jag skulle på ett kalas, ett födelsedagsfirande. Och jag skulle med bussen och jag hade glömt mitt busskort. Och bussen kom, det var knappt något folk i har jag för mig. Absolut inga sådana där kontrollanter var inte där i. Och jag kunde hoppat in, åkt behagligt, två hållplatser. Så jag slapp gå så långt, komma i snabbare till födelsedagsfirandet. Och så vidare om jag hade tjuvåkt. Men jag valde, eftersom jag hade glömt mitt busskort, att gå hela den vägen. För jag levde heligt. Jag ville bara dra upp några exempel på min totala. Det står i Bibeln att den som strävar efter helgelse är blir välsignad. Och det gjorde jag verkligen. Och jag kan bli bättre på det idag. För jag avfall stegvis kan man säga 2016 tror jag. Jag har inte det uppskrivet. Kanske 2017. Så började jag få så tunga befallningar från Jesus. Att jag började avfalla. Successivt så kom en synd in. Sen kom det en satan öppna upp en dörr till en synd till. Så att jag började med alkohol. Och jag kan även tala om att jag började skaffa amfetamintabletter. Elvanse heter de, kapslar. Och även attentin och så. Som jag fick utskrivet då. Som jag tog. Och jag missbrukade alkohol. Och jag tog detta. Inte med en gång när jag avfall. Men det började med alkohol. Sen började med tabletter. Och så vidare. Och jag vet inte vad det var som var. För jag fick även en dröm om att det var förgiftat. Jag går inte in på drömmen. Men att så som jag, att de där kapslarna inte innehöll bara amfetamin. Utan att de hade blivit förgiftade. Kanske folk som har sett mina videor, som har kontakter och som har blandat in någon annan skit. Så en gång för ett eller två år sedan, jag kommer inte ihåg. Så hade jag tagit amfetamin då. Och jag höll på att dö. Mitt hjärta slog jättekonstigt. Jag gick nog så här. Jag andades. Jag tror jag andades så. Och det höll på i flera timmar. Jag kunde inte ringa ambulansen eller någonting. Hade jag gjort det, bara det att gå fram till dörren och öppna, jag hade dött. Jag hade inte klarat det. Så katastrofalt var mitt läge. Jag var helt
jag var så nära döden så det inte var klokt. Och jag försökte ta Stesolid, lugnande tabletter. Det är dock ingen synd att ta om man behöver vid behov. Det har Jesus sagt i en dröm. Men det går inte att lura Gud, som du där ute tänker, aha, det kan jag ta nu. När du inte verkligen behöver det. Så du vet ju att du kan inte lura Gud. Man kan ta det om man verkligen behöver det. Men om man inte behöver det så behöver man inte det. Det är som morfin. Om man har cancer då kan man ta det mot smärtan. Men tar man det för att må bra, då leder det till helvetet. Men i alla fall, jag bad och bad och bad. Mitt enda hopp var till Jesus. Och sen slutade jag ju med att leva så. Men jag var ju fortfarande en avfällning. Sen var det så att för några månader sen. Så 2 månader sen tror jag kanske, jag vet inte, plus minus. Så fick jag en dröm när jag fick bekräftat. Att jag sa följande till 2 gamla vänner. Och jag tror det betyder att jag ska säga det till dem i verkligheten längre fram. Om jag får kontakt med dem. Men då sa jag det till dem att. Jag har varit nära att dö flera gånger. Men en gång var jag riktigt nära att dö. Och då tänkte jag på den gången. När jag hade tagit amfetamin och vad det nu var blandat med. Om det var överdos eller om det var något gift i. Jag vet inte, jag tror faktiskt det var gift i. Och då tänkte jag på den gången. Så jag säger om det. Jag har varit nära att dö flera gånger. Men en gång var jag riktigt nära att dö. Och jag tänkte på den gången. Men Jesus räddade mig, sa jag i drömmen. Så det var, jag fick en bekräftelse att Jesus räddade mig. Men jag sa vidare. Men om jag blir nära på dö igen så kommer Jesus nog inte rädda mig. Så Jesus gav mig en varning. Och efter det så har jag sa till att jag ska inte ha sådana piller längre. Eller någonting sånt liksom. För att jag vill inte riskera min själ. För att jag har avfallit liksom. Utan det gäller att ta sig i kragen och börja lyda Jesus. Och leva heligt igen. Det står i Bibeln att den rättfärdiga faller 7 gånger men reser sig upp. Så att alla kan göra misstag, va. Men det var så att. Och det som det betyder är att Gud skyddar ju mig. Liksom när jag är. När man är i ljuset och följer Jesus. Så har man Herrens beskydd. Men väljer man att vända han ryggen. Så att säga. Och går och knarkar och så vidare. Så kommer, då är ju inte hans skydd över den. Han kan göra ett undantag för man kanske gör ett misstag som man gjorde med mig. Men han kommer ju inte tolerera att jag fortsätter och hamnar i samma situation igen om och om igen. Då låter han mig dö. Han har sina regler. Så jag vill bara tala om det. Att jag är väldigt glad och, att Herren har räddat mig. Och det har han gjort flera gånger tidigare i mitt liv också. Och han har säkert räddat dig fler gånger än vad du anar. Utan att man vet om det så gör Gud mycket. Och många säger ju så här. Att varför får jag möta så mycket svårigheter och jobbigheter? Så svaret på det är. Du vet inte vad Gud har stoppat. Gud kan ha stoppat mycket svårigheter och jobbigheter för dig. Så jag vill bara tala om det. Älska Gud och det gör du genom att omvända dig från dina synder. När du har gjort det döper du dig med nedsänkning i vatten. Har du döpt dig som bebis gills det inte, du får göra om. Och sen så gör du så att du lyder Herren. Lyd hans bud. Läs de 4 evangelierna i Nya Testamentet. Matteus, Markus, Johannes och Lukas. Nu sa de inte i ordning. Men läs dem. Lyd Jesus. Så kommer det gå väl för dig. Du kommer få evigt liv när du dör. Hej.